Men nu ska vi byta ämne. Vi ska nämligen återupptäcka en träningsform som var populär i Sverige på 80-talet och som nu är på väg tillbaka. Det handlar om den klassiska kinesiska tai -xin. Och Här får vi visa och berätta om, om denna kulturskatt Det är Jakob Isaksson, som är tai-chi-expert som under flera år tränat hos en mästare på ett berg i Kina. Och Nu sitter han i våran soffa. Stämmer bra. Stämmer Vi börjar från början. Vad är egentligen tai-chi? Tai chi är en gammal, gammal kinesisk kampkonst, men som man upptäckte hade en massa positiva hälsofrämjande egenskaper. Så, så man gjorde jättemycket reklam från Kinas sida, dels för att det var då Kinas kulturarv, så att man spred det här över världen och så vidare. Så att det dök väl upp här i Sverige någonstans på 80-talet kan man säga, och då blev det en trend. Mm. Jag minns att jag såg det på TV. Ja, jag tv ja, ja. när jag var liten. Jag tänkte det där ser tråkigt ut. Men nu har jag ändrat mig. Mm. Men hur upptäckte du själv Taixin? För det är en speciell resa. Ja, precis. Jag har tränat kampkonster sedan jag var liten. Och så vart det mer och mer seriöst kan man väl säga. Och folk började följa mig och ville att jag skulle vara den här mästaren. Så det är väldigt vanligt. Sådär. Men jag kände att det var jag ju inte. Så jag tänkte att jag måste göra det här seriöst för att liksom kunna syssla med det här på, på riktigt. Så jag åkte till Kina och först var det bara för att testa och se hur det ser ut i Kina. Men så blev jag antagen som elev till en mästare där och eh, han tyckte att kom hit i tre år och träna och lärde dig allting här. Så det var inte alls min plan. Jag hade ju andra idéer med livet så, så att, eh, jag fick lägga om allting och så åkte jag dit. och så. Var jag där. Tre år var jag längsta resan så utan hemresa. Wow. Mm. Vi ser bilderna rulla bakom oss, det som du lärde dig då och tagit dig med hem till oss. Vi ska gå in på, på själva träningen sen, Tai Chi, med, med några korta grundläggande saker. Jag undrar bara, är det svårt? Det är ganska svårt. Ah. Ja. Det kommer ju från en tid där man helt enkelt hade mycket mer tålamod och man la ner mycket mer tid på saker. Så där. Och Just att bemästra någonting, det ligger ju liksom i den här filosofin. Så, så att det, är, det är ganska svårt. Men mer och mer så försöker man ju då hitta former, lite förenklingar men utan att tappa kärnan så att det passar liksom moderna tider. Så, så att Det är väl det vi försöker få till nu. här. Så. Spännande. Mm. Ja, klockan... ja men Om en halvtimme, 20.09 så tar vi några skotta staplande steg ja, med hjälp Precis. av dig. Ja, det, ja. det ska bli jätteroligt, för vi, vi är ju inga experter om man säger så. Va? Kanske, Nej, det kan man lugnt säga. Ja. Mm. Måndag och i Nyhetsmorgon så innebär det som alltid måndagsträning. Jajamän, och idag har vi Jakob Isaksson här, tai chi-mästare. Och du ska lära oss, hur gör man? Ja, jag tycker vi sätter igång på en gång. Ja, det är lika ja, bra. Vi börjar med en ganska stor övning för att öppna upp kroppen. Så vi sjunker ner lite grann. Sen börjar vi här att sträcka ut den här armen så långt vi kan. Då bildar den en linje genom kroppen, ända ut i tårna. där och när vi har den linjen Då kan vi rotera runt. Och så kommer Den här ner efter axeln, sjunker ner, och så upp andra hållet. där. Linje, rotera, och så sjunk ner. Ta ett par till. Sträcker ut. Och Det här är då för att få stretchen? Precis. Så Oftast så börjar man med stora rörelser för att stretcha, för att öppna upp och för att bygga styrka. Och Sen går det till mindre och mindre rörelser. Men man måste alltid börja från stort. Nu vet jag ju problematiken, att du har hållit på med det här i, i år. Eh, riktigt så lång tid har vi inte på oss i nysmål, Nej, så jag tänkte Jag Vi går vidare till en övning ja. till. Den var skön. Ja, den var mm. superskön. Ja. Ja. Vi tar nästa. då. Som att vi håller tekoppar på händerna och så får vi inte spilla. Så att härifrån nu så går de upp över huvudet, sträcker ut och så sen samlar ihop framför här. Och så sjunker ner och går bak. Och så andas vi in här. Jag tänkte ju säga det. Precis, andningen är viktig. Hur viktig är andningen i taiji? Det är det viktigaste. Hur ska man tänka då? Man andas in. Och så andas vi ut och sjunker ner. Och Kan vi lära kroppen att röra sig tillsammans med andning, då har vi lärt oss någonting väldigt bra. Så därför är det viktigt. Det här är ju bara basen, och vi kunde stått här länge, men du ska få visa några steg upp sen, eh, Jakob. Eh, när man har kommit kanske till en liten annan nivå. Men, men vi stod och pratade om det här ute när vi tog en kaffe innan vi satte igång med de här rörelserna, om, om att det mesta sker ju här inne i huvudet, och det fattar man ju eftersom du varit iväg så länge. Jag... Vad gör det med en? Alltså, tai chi är ju en träningsform, men det är också en filosofi. Det vill säga att eh, Hela det här, eh, tankesättet om balans och harmoni i livet det är liksom det viktiga. Så. Så att eh, Jag tycker att Det här är en otroligt bra träningsform som komplement till det man ser väldigt mycket nu. I träningstrender så är det mycket hård träning, och man mm. ska bli stark. och Vi har eh, jättebra träningsformer för just de sakerna. Men, Um, sen är det otroligt viktigt att veta att det också behövs balans för man kan inte bara träna hårt, det går inte. Sådär. Um, så att tai chi, vad tai chi, tai chi betyder, det är ju alltså yin och yang och där har vi ju den här läran om de här balansen. Och, men Du åkte iväg till, till Kina för att, och upp på ett berg för att liksom kunna göra det här på det bästa sättet. Vad har vi för möjlighet i dagens hektiska samhälle att, att liksom nå en bit på vägen? Går det? Precis, Nej, men det folk, jag pratar om min resa till Kina väldigt mycket. Så, men jag ser den tuffaste resan det är nu, för mig också. Att komma hem och att eh, liksom förverkliga den här filosofin i samhället här. Och det, det är det som är det svåra. Så. Mm. Men vi, vi såg ju några övningar som vi fick göra. Alltså om, man, om man tittar och är nyfiken, och hur tycker du att man ska applicera om man vill Hitta lite balans i vårt samhälle. Ja, men precis. Man ska gå och ta en kurs och så ska man lära sig några enkla rörelser och så ska man eh, göra dem helt enkelt varje dag. Och man ska träna tio minuter om dagen. Eh, perfekt. Börja på morgonen och göra någonting sådär. Eh, hur bra som helst. Mm. Det räcker. Kan du inte avsluta med att visa en enkel rörelse ja, men precis, som alla kan den. börja med. Så titta noga nu hemma och det här är ett av de första stegen i, i tai chi. Ja. Nu är det inte tai chi, nu är det ja. Aha, hoppas, mm. okay. Och Vi ska väl tillägga att du var ironisk där, va, Peter. Vad är det? Ja, vi får väl se nu när Jacob... Ja. Okej, okay, jag börjar här. Känner ni igen den här? Ja, det gör ni. men den såg en aning smidigare ut nu. När du. Vilken kontroll. Oj. Så har du har tio sekunder till avslut. och Nu kommer det... Där, ja. ja. Bra. Snyggt. Tack, Tack så snälla. Mycket. snälla. Trevligt. Verkligen. Tack så hemskt mycket.